Ni har tillsatt en ny myndighet här för jakt. Kan du berätta lite om den? Ja, vi har idag beslutat om kommittédirektiv till en utredning alltså som ska föreslå en ny jakt- och viltvårdsmyndighet. Jaktfrågorna idag är uppdelade på Naturvårdsverket, en del ligger hos polisen, det är länsstyrelserna, det är Jordbruksverket med flera. Och här vill vi då försöka samla ansvaret för jakt- och viltvårdsfrågorna på en myndighet. Men det är inte riktigt klart utan den här utredningen ska ju få arbeta på och komma med förslag kring det här. När ska det här vara klart? Utredningen ska presenteras i januari 2025. Så det tar sin lilla tid. Men det är ju ganska stora grejer rent statsförvaltningsmässigt och titta vilka uppgifter som ska flyttas. Och här ska vi även få fram förslag på hur vi flyttar över alltså licenshantering för jägare och sportskyttar till en sån här ny myndighet ifrån polisen då. Handlar det också om att flytta dit till exempel skyddsjakt på varg och sånt här så att det blir en nationell förhållning istället för som det är idag på länsstyrelserna? Ja, det är ju det som utredningen ska titta på nu, exakt vilka gränsdragningar man ska ha där. Men i viltförvaltning så ingår ju också jakt och skyddsjakt på de stora rovdjuren, så det är ju något som utredaren kommer kika på. En känslig fråga i Sverige är ju varg och skyddsjakt på varg, avskjutning av varg och så. Hur ser det ut där? Ja, regeringens inställning är att vi behöver ha en betydligt mindre vargstam än vad vi har idag. Riksdagen har ju också gett flera tillkännagivanden om att vargstammen ska vara mellan 170 och 270 vargar. Nu är vi ju uppemot, inte mer än det dubbla till och med. Så vi har ju en vargstam som är för stor, är min uppfattning. Och då behöver vi öka det jaktliga trycket. Vi kommer också återkomma till inom kort och vi har tittat på reglerna kring skyddsjakt men även befintliga uppdrag kring licensjakten. Men just skyddsjakten är ju någonting som vi har haft samma tumregler kring under väldigt lång tid och det ser jag som angeläget att man tittar över. Så det kommer bli hårdare tag mot vargen så att säga? Ja, hårdare tag. Vi kan konstatera att vargstammens utbredning, jag är själv värmlänning, där har vi haft varg väldigt länge. Men där har vi också en marker som är, vi har relativt mycket skog i vårt län. Tätheten mellan tamdjursbesättningar är inte alls lika stor som nere i södra Sverige där vi nu ser ökade problem i och med vargstammens utbredning. Så blir det ju större skador och större konsekvenser.